Det är tisdagen den 2 december och idag ska vi fokusera på det där landet på andra sidan Atlanten som är ganska stort och ganska viktigt. Om ni gissat på ett land som stavas USA, då har ni gissat helt rätt. Varmt välkommen till Börslunch. Börsen handlar strax under nollan. Vi är glada att ha två fantastiska gäster. Den ena är ny, Johan Svahn på Lancelot. Varmt välkommen, och Marcus Svedberg på Folksam, återvändande klassiker. Jag tänkte vi ska börja på förvaltare makro. Makro får börja eftersom vi har fått ett inflationsdata från Europa idag. Korta tankar där. Ja, men lite över målet och lite över förväntan. Men det är ingenting att bli speciellt exalterad över. Jag tror den slutsats man eventuellt kan dra, det är att det här sätter kanske punkt för, om det var någon som hade en förhoppning på att det skulle komma fler räntesänkningar i Europa, så tror jag den punkterade den. Tråkigt. Johan, från ränta till bank. Jag vet att ni har haft en hel del banker i er globala portfölj. Och jag tänker ofta på Europas banker som har haft ett fantastiskt år. Skulle man köpa dem i det här läget, och har någon reflektion kring värdering för den sektorn? Vi har fortfarande mycket banker i portföljen, lite mindre än vad vi har haft. Vi tror att banker är fortsatt bra. Anledningen är väl egentligen att under en väldigt lång period, 15 år, så har räntan varit extremt låg. Det har varit mycket tryck från reglering och så vidare. Och en hel generation investerare har lärt sig att bank, det ska man inte pilla på och ha i portföljen. Och det gjorde att banker blev väldigt billiga och är fortsatt väldigt billiga och har mycket direktavkastning och återköp och sånt där, kapitaldistribution, som gör att de kan fortsätta gå bra, tror vi. Är anledningen till att bankerna har gått så bra att vi har liksom börjat tro på Europas ekonomi igen? Ja, men det är fler som har börjat tro på Europas ekonomi. Jag har till och med hört amerikanska investerare som har varit optimistiska på Europa. Det har aldrig hänt i hela min karriär. Och vi har ju sett lite flöden en del av året från USA till Europa. Men jag är inte så optimistisk på Europa. Nu har vi en lite mer accelererande ekonomi, men den prognoserna ligger på 1,2% tillväxt för nästa år. Och det är ungefär potentialen i Europa. Och vi har, som vi var inne på, lite för hög inflation, så blir det inga mer räntesänkningar. Samma skuldproblematik i USA utan att de har dollarn. Och då kommer man ju inte undan med det här som i Frankrike och i södra Europa. Så, sen har ju ökade försvarsinvesteringar eller utgifter än så länge. Och det har ju varit en stor positiv faktor. Och försvarsbolagen har ju gått också väldigt bra, de få som finns. Men låt säga nu att vi får till och med ett dåligt fredsavtal för Ukraina, alltså dåligt för de tvingas in i hörnet av USA, då bör ju rimligtvis komma någon rekyl för försvarssektorn. Någon reflektion från förvaltarsidan där? Ja, för bankerna specifikt så tror jag att de behöver inte en jättestark ekonomi för att klara sig, utan det räcker att det tuffar på någorlunda därför att de har så pass låg värdering, och även på grund av att bankerna har varit väldigt restriktiva med långivning under många år, så är risken extremt låg i balansräkningen, tror vi. Så att de klarar en lite svagare konjunktur om det skulle vara så, och kommer att må ännu bättre om vi får en lite starkare konjunktur. Så ja, det är för våran tänk. Och börsen verkar ju kunna gå bra fast inte ekonomin går bra. De hänger inte ihop längre, i alla fall inte i Tyskland. Nej, men om bolagssiffrorna och vinsterna de växer så går det ju upp på börsen. Hur går det med Scandic Hotel? Där går det ner på börsen idag, och det verkar ju då bero på att Morgan Stanley är ute med en analys där man sänker aktien från jämnvikt till då undervikt. Så reagerar vi på att Munters klättrar 3,7% på en datacenterorder, medan Avanza och Nordnet backar på börsstatistik som visar på minskad handel i november. Jag tyckte inte det var så kraftiga backningar då. Nej, det var det inte, men det var så nyhetsfattigt, så något ska man väl hitta på. Michael Burry är ute och vevar igen, och han har pratat om AI-bolagen tidigare. Nu är Tesla hans nästa blankningscase. Det är löjligt övervärderat, skriver han på sin Substack. Jag reagerar lite på att han har en Substack nu. Nyss så var han liksom världens smartaste superinvesterare. Ja, han har gjorde ju fantastiskt ifrån sig under finanskrisen, men så dess har det gått lite trögare, tror jag, och hans fond har stängts ner. Nu måste han få in pengar igen. Kanske inte behöver pengar, kanske kan vara en bloggare och en lycklig. Fast då säljer man väl inte Substack-prenumerationer? Nej, då borde det vara gratis, den här på EFN. Exakt.
Sydkorea-aktier upp efter frihandelsbesked ifrån USA, och så kan vi väl nämna tyska Bayer, alltså bolaget och inte fotbollslaget, som är dagens vinnare på Europas börser, upp 14% efter att fått Visa husets stöd i en omfattande rättstvist. Men det är inte därför vi är här idag. Nej, sa du Visa huset? Det tyckte jag var... Vita huset menar jag. Vi kanske är Visa huset. Nej, men vi är här idag för att Marcus, du ska bikta dig. Du ska förklara varför alla ekonomer har haft fel. Fast ni rättade mig innan och sa att ni kanske inte har haft fel, men börsen har helt enkelt bara struntat i det här och brytt sig om andra saker. Vad kände du när vi gick in i det här året? Vad trodde du skulle hända och varför har det inte blivit så? Ja, jag ska inte göra mig talesperson för alla ekonomer, men om jag bara utgår från mig själv, men i ganska gott sällskap, så var vi ju ganska bekymrade när vi såg Trumps ekonomiska planer. Och sen har han genomfört en hel del också. Och det handlar om den ekonomiska politiken i allmänhet, men framförallt tullpolitiken. Tullar är dåligt för tillväxt och det är inflationsdrivande var tesen. Det skapar dessutom osäkerhet, vilket är dåligt för investeringar. Så det var ju när vi gick in i det. Sen har ju amerikanska ekonomin, vi kan komma in på det, den har ju bromsat in lite grann och vi ser problem. Men den har ju gått överlag lite bättre än förväntat. Prognosen har reviderats upp lite grann, även fast de liksom är decelererande. Inflationen är fortfarande lite obekvämt hög, men inte i närheten av där liksom man kom ut i början på året och sa att nu kommer inflationen ta fart. Vänta bara till sommaren när Walmart ska göra sina priser. Vänta bara. Och så säger vi fortfarande bara vänta bara. Snart kommer den här inflationschocken. Vänta bara. Och så har det inte riktigt blivit så. Och börsen som vi sa, den har ju gått upp. Räntorna, obligationsmarknaden har inte varit där och straffat dem, förutom på väldigt långa löptider. Så har ju räntorna kommit ner. Så men jag tycker att en viss självkritik då, eller åtminstone försöka hitta förklaringarna till varför det har gått som det har gått. Det här är väl årets stora tema. Jag själv också. Alla hade fel om april och hur det skulle gå. Hade förvaltarkollektivet liksom mindre fel på något sätt än ekonomerna? Nej, börsen har ju gått bra. Ja, börsen har gått bra. Nej, för det första så skulle jag säga att jag är inte säker på att ekonomerna har haft så fantastiskt fel. Den amerikanska ekonomin är ganska svag. Om man tittar på underliggande data som hur konsumenten mår eller industrin mår generellt, hur bilförsäljningen går och så vidare, husmarknaden. Allt det här är svagt. Utan det här dras nu av AI-komplexet där det är enorma investeringar som kommer in och man ska bygga datacenter. Och det hjälper upp byggsektorn och det hjälper techsektorn och det har tryckt upp börsen kraftigt. Men det är också samtidigt ganska få bolag som går bra på börsen. Men de som går bra går väldigt bra. Vi glömmer det när vi tittar på ett index, så ser vi bara men det ser bra ut, det är upp 20%. Exakt. Om man tittar de senaste kanske 2-3 åren eller 3 åren eller sådär, så i genomsnitt per år så är det bara en knapp tredjedel av bolagen som har gått bättre än börsen varje givet år. Så en sån här apa som kastar pil som man är van vid att se på måfå vilka bolag som de väljer, de skulle ha 3 gånger så stor chans att träffa ett underperformande bolag eller ett bolag som går sämre än börsen. Så att, det är en smal marknad men på alla den här kraftfulla AI-boomen då. Vi har ju också en otrolig bild som jag vill att vi ska visa. Och vi får varna för starka intryck när vi visar som visar förklaringsmål. 3 förklaringar till varför ekonomerna har fått fel. Kan inte vi från liksom pessimisternas riksförening också meddela att vi har ju fått fel än så länge? Det kanske kommer sen. Ja, men det är den sista punkten i tiden och Johan var inne på den också. Att en del vi har ju börjat se både tillväxtmässigt och kanske konsumtionen i USA, men också att inflationen är lite obekvämt hög och tickar uppåt snarare än ner. Och sen är det en del av de här riktigt stora saker man kan vara orolig för. Ja, men demokratin och institutionernas självständighet, det är ju verkligen långsiktiga faktorer. Taco, det har vi pratat om väldigt, väldigt mycket. Hotar drar tillbaka, ni nämnde precis. Tullarna mot Sydkorea har dragits ner lite grann för att de ska lova lite vaga löften om att de ska investera mer i USA. Kaffet drogs tillbaka, var lite för höga kaffepriser. Schweiz, en guldklocka, så drar man ner lite grann. Så det har vi sett genomgående genom hela året. Och tullintäkterna har också blivit lägre än vad man förväntade sig. Så det stämmer. Och sen är det, men den största förklaringen tror jag är tech eller AI. Det här AI-boomen började ju inte när Trump, men den har ju verkligen tagit fart under det här året. Så det grumlar ju effekten, det här positiva som ändå finns underliggande både bolag men framförallt det den har potential att göra med realekonomin. Stora investeringar, bolag som tjänar
tjäna pengar. Det har ju hänt samtidigt som det här då dåliga med tullar. Och än så länge så har ju tech trumfat tullarna. Vill du reflektera över detta? För det har inga. Ja, det var ju en repetition. Tacotiden tech och Trump. 4T. 4T. Ja, 4T. Jag tycker vi gillar ju enkla förklaringsmodeller. Taco, AI-bubbla brukar vi också prata mycket om. K-shaped economy är väl det senaste i förklaringsmodeller. Som jag har förstått det är att de som har det bra får det ännu bättre och de som har det sämre får det ännu sämre. Att vi bildar ett K helt enkelt. Är det här varför konsumentaktier i USA har gått så dåligt? Kan vi förklara det så enkelt? Ja, jag tror att man kan. Det är absolut en väldigt stor del av förklaringen. Vi är ganska mycket och rotar i konsumentsektorn. Vi har inte speciellt mycket konsumentaktier själva. Men om man tittar på den här grafen som vi ser på skärmen nu då, så visar den 2 stycken linjer. Den ena är den här lite rödare linjen som visar våra lite hemmasnickrade konsumentindex. Hur mår konsumenten? Och det är baserat på University of Michigan sentimentindikator. Den har inte varit så här låg. Ja, jag ska inte säga sen jag började med aktier, men jag kan dra det så långt tillbaka som när jag föddes. På mitten av 70-talet så har det inte varit så stökigt där ute. Och så har vi kombinerat det med att bara titta på var ligger räntan, för räntan är ju en stimulerande effekt och lägre ränta gör att konsumenterna mår bra. Och om man lägger ihop de här 2 faktorerna så är vi på extremt nedtryckta nivåer för konsumenterna. Och så har jag exemplifierat det här då med en typisk konsumentaktie, en sällanköpsaktie, Nike. De har en del egna problem också, men hur har den aktien gått mot S&P-index? Och då ser vi den här lite mer laxrosa grafen där, och man kan säga att den är tillbaka på där den var för dryga 20 år sedan relativt S&P. Så när man pratar om att börsen är på all time high och börsen är dyr och så gäller inte det alla aktier, utan det finns mycket där ute som man kan rota i och investera i om man tror att konsumenten är på väg att få det lite bättre. Och om man ska döma av historien så brukar politiker och riksbanker och centralbanker och andra se till att konsumenten till slut får det bra, för annars så blir politikerna inte omvalda. Nej. Så att, det kan vara ett tips för dem där ute. Äger ni mycket eller lite konsumentaktier idag? Är det här liksom tidigt i processen? Eller hur ska man se på det? Just nu äger vi väldigt lite konsumentaktier. Det gäller ju att få tajmingen rätt här. Ja. Men som förvaltare blir man ju lite glad när aktier har gått ner mycket, för då är de ofta billiga, och om man då kan se någonting som tyder på att det ska bli en vändning i det segmentet, då blir vi ännu gladare, och det är då vi köper. Så att vi jobbar på den här timingfrågan just nu. Jag är lite nyfiken på om du kan ge oss någon känsla för vad du tittar på och om Nike ingår i den buketten. Men har du någon reflektion på den här dynamiken? Det är en väldigt spännande diskussion. Ja, men K, jag tror om det nu är ett K så tror jag snarare på att ett litet K än ett stort K. Alltså ner den här uppsidan. Ja. Alltså, vi vet ju att rika, de tenderar inte att spendera mer pengar för att de tjänar lite mer eller får skattesänkningar och så vidare. De köper det de behöver oavsett konjunktur. Så effekten blir större bland låginkomsttagare. Så därför och sen, det vore intressant att höra, det pågår ju ganska mycket diskussion om vilken typ av konsumentbolag är det som gynnas och straffas. Är det lågprisbolagen som gynnas, eller är det de här mer premiumbolag, konsumentbolagen som gynnas eller straffas? Så den dynamiken är också intressant att gräva lite i, om vi nu verkligen har den här K-ekonomin. Vi får en hel del amerikanska konsumentbolag i veckan i alla fall. Det är väl Ulta Beauty som har de här skönhetsbutikerna. Vi har Kruger och vi har American Eagle. Någonting som du håller utkik därifrån? Dollar står också, tror jag. Dollar står. Ibland apropå lågbudgetsegment. Eller Dollar General? Båda. Dollar. Ja. Dollar Tree. Ja, jag vet. Ja, det finns många dollaraktier. Dollar General är ett intressant case. Studera vad de har råkat ut för efter dyningen av pandemin. Aktien har gått extremt svagt under ett antal år, och de har haft stora problem. Ett av de största problemen är att folk helt enkelt stjäl från dem. Både anställda och kunder stjäl, och ungefär 2% av omsättningen försvinner i stölder. Och det visar ju lite grann på något sätt hur tufft det är där ute för de lite svagare grupperna i samhället, att de är tvungna att stjäla för att få sin mat på dagarna. Och
Så det är Dollar General. Jag flickar in en väldigt banal reflektion. Absolut. Costco, som är min favorit som konsument och har länge varit en fantastisk aktie, har väldigt lite snatterier eftersom de har 500 kronors eller $50 medlemsavgift. Då skapar du en strukturell barriär och tydligen är betalande medlemmar mindre benägna att snatta. Det är de definitivt. Och den här medelklassen då, eller övre medelklassen, deras jakt på kanske lite mer prisvärda sätt att handla har också gynnat Costco kraftigt under ett antal år. Nu avbröt jag ett resonemang här som skulle fortsätta till något Ja, det är annat. Nike då? Nike var exemplet här. Är det ett bolag du skulle kunna tänka dig att äga? Vi skulle absolut kunna tänka oss äga det. Vi har faktiskt en liten position i fonden som vi precis har tagit. Men där gäller det att ha rätt i tiden och veta när man ska öka den positionen kraftigt. Men det här är ju ett bolag som har funnits länge, som har extremt starka varumärken, haft en hel del motvind på modesidan av affären. Det är ingen som vill bli funna döda i Dunks och Air Jordans för tillfället, men ni kanske kan komma tillbaka vid något tillfälle. Nu har vi bara 4 minuter kvar och hel sida manus, så det är bara dags att riva av de här nu. På tal om amerikanska konsumentbolag då, räntesänkningar har också stått i centrum när vi pratar just om konsument. Senaste halvåret har Jerome Powell, den amerikanska centralbankschefen, verkligen varit i skottgluggen för Trump. Powells mandat går ut här i maj. Vi pratar mycket om vem som ska ersätta honom och hur Trump-vänlig den här personen ska vara. Men innan vi kanske tittar på just Polymarket och vad de förväntar sig, så varför är det här så viktigt? Och varför pratar vi så mycket om det? Jo, men för att det pågår nu det är alltid viktigt med världens viktigaste centralbank, vem som leder den. Sen att det är en direktion även där, eller en kommitté, gör att det är inte bara chefen som bestämmer. Men sen håller de dessutom på att politisera centralbanken med uttalanden och dikterar vad centralbanken ska göra i väldigt starka ordalag. Och den här påverkan, det beror då, vem blir den nya chefen? Hur nära står den personen Trump? Och här nu är det ju tyvärr så att den som de åtminstone har försökt att smyga ut en testballong kring, Kevin Hassett, att han är ju den av de finalisterna, han är den som står Trump absolut närmast. Ja, vi ska väl kika på den här bilden som jag hintade om. Det har gått ganska kraftigt uppåt här. Vad är det som har hänt senaste tiden som får alla att tro att det är Kevin Hassett som vi sa igår? Ja, men för just det att de skickade ut en testballong. De läckte det här till amerikanska medier för att se hur reagerar marknaden på honom. Och marknaden reagerade ganska positivt. Börs gick upp lite grann, ränta gick ner lite grann. Och så det är ett typiskt tecken på att marknaden är väldigt, väldigt kortsiktig. För att om Kevin Hassett väljs så kommer vi sannolikt få fler räntesänkningar oavsett hur makroekonomin ser ut. Kevin Warsh och Christopher Waller är liksom mer konventionella val, traditionell penningpolitik. Man skulle kunna argumentera tvärtom att börsen borde gilla tråkiga och tycka att det är för riskabelt med Hassett. Ja, men för långsiktig stabilitet, absolut. Och båda de andra, det är inte så att de är några motståndare till Trump, utan de har också sagt att man kanske borde ha sänkt lite tidigare, lite mer och så vidare. Men Hassett är så att säga, betydligt närmare. Han sitter i princip i administrationen redan idag. Så det kan ju dessutom göra, om det blir en Hassett-person eller Hassett, så kan det dessutom vara svårare att få ihop direktionen eller kommittén. Om han driver en linje, sen har en del andra som inte sitter på Trumps mandat lika tydligt. Och det är inte heller bra med en alltför oenlig direktion. Några tankar om räntesänkningar? Bryr du om vem som blir nästa Fed-chef? Nej, jag kan bara instämma i det. Börsen tenderar att vara kortsiktig, åtminstone på kort sikt. Och reagerar väl oftast positivt när det kommer någon som är lite mer duvig. Sen tror jag är extremt viktigt på lång sikt att centralbanken är oberoende och att den ses som oberoende. För annars så tror jag att den långsiktiga problematiken ökar. Antar att Anna Bremans efterträdare inte är lika avgörande för tilltron till det
politiska systemet, penningpolitiska systemet? Nej, vi följer ju inte den riktigt lika noga. Och insatsen är ju heller inte lika lite höga. Dels är det inte ordföranden eller riksbankschefen, utan det är en av men sen är det ju också, det är ju så här det ska vara som det är i Sverige. Det här är en teknokratisk process och den svenska riksbanken är inte politiserad. Sen tror jag det kan ha betydelse på sikt lite grann vilken tyngdpunkt har den här personen. Kommer det från marknaden, kommer det från akademin, kan den klimatfrågan och så vidare. Så det kan styra lite grann. Men som sagt, det är som det ska vara i Sverige. Jag tänkte att vi skulle avsluta med att prata lite kort om svensk återhämtning. Men Johan, du har ju ändå ett så här globalt perspektiv. Jag pratar mycket USA. Hur intresserad är du av andra marknader just nu och framåt 2026? Det är lätt att mäta. Det är ungefär hur de väger i index, kan man säga. Men det är klart att det blir mycket i USA. Sen sitter vi ju och verkar i Sverige och det är klart att man har en tradition, bakgrund i den svenska marknaden, så det blir alltid lite extra spännande med vad som händer här. Så är det. Vilken börs går bäst 2026? Stockholmsbörsen eller New Yorkbörsen eller någon annan? Stockholm. Sverige kommer ha bäst makro i världen nästa år. Mäter vi det i kronor eller i lokala valutor? Vi mäter i kronor. Ja. Samma fråga. Ja, det var just det som var frågan, för att jag tror faktiskt att den amerikanska börsen kommer att gå lite bättre. Inte för att den svenska OMX-index går sämre, men just för att valutan har stärkts med nästan 20% här på ett år och det är nog i farans riktning att det kan gå åt andra hållet lite grann. Ja, vi får återkomma om ett år och se vem som ska vikta sig då. Men det är okej att ha fel, för vi är i gott sällskap. En hel värld av experter har fel och Börslunch fortsätter i alla fall imorgon 11:45 precis som vanligt. Hej med oss då. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.